Tjena, Micke Bellon här. Det var ett tag sedan jag släppte min senaste video, så jag tänkte spela in en liten uppdatering om vad som är på gång närmaste tiden. Idag är jag ute på en liten freeride, offroad, fulenduro, kalla det vad du vill. Kärt barn har många namn. Tänkte jag ta mig en liten paus här och berätta vad som är på gång. I helgen är det Gotland Grand National, imorgon. Hade velat åka dit, men kunde tyvärr inte på grund av jobb. Jag har jobbat 11 dagar på raken, idag var min enda lediga dag och sen jobbar jag hela helgen igen tyvärr. Så jag kommer varken vara där och filma eller köra. Jag har kört Gotland 2 gånger förut och tanken är väl att jag ska köra den igen någon gång, men vi får se när det blir. Jag har kört i 16-29-klassen och 30-39-klassen. Och nu är jag 42, så jag får väl köra någon gång i 40-klassen också. Och sen i 50-klassen när man börjar komma upp i den åldern. Hur som helst, jag kommer som sagt inte vara på Gotland den här helgen. Men om en vecka, då är jag ledig. Så då kommer jag åka ner till Eksjö och filma Ränneslättsloppet. Om 2 veckor då åker jag till Gävle och filmar Novemberkåsan. Och om 4 veckor åker jag till Botkyrka och filmar MC Sport. Inte MC Sport Cup, MC Sportkåsan. Som brukar vara jävligt rolig faktiskt. Riktigt tuff, riktigt grisig. Och den är inne på Botkyrka motorstadion, så det är ganska lätt att ta sig runt överallt. Det finns många bra publikplatser och det är ganska nära mellan dem. Och man åker ganska många varv också. Det är inte som Novemberkåsan där man bara åker ett varv och ja, missar man någon förare så får man inte se dem mer förrän på natten. Så det är 3 ganska stora tävlingar på gång härnäst. Eller ganska stora. Ränneslätt är väl jävligt stor och Novemberkåsan. Det är inte så här supermånga förare med, men det är en känd och stor tävling och jävligt tuff. Och MC Sportkåsan är väl inte så himla liten heller. Det brukar vara rätt mycket förare faktiskt. Och publik också, så det är en jävligt rolig tävling. Den kan jag rekommendera att åka på. Så det är det som är på gång närmaste månaden då. Sista filmen jag gjorde var väl SM i Enköping och den blev lite kort på grund av jobb. Den helgen också. Men nu är det min sista jobbhelg här på ett tag. Så jag kan komma iväg på lite tävlingar och filma. Och sen förhoppningsvis åka lite hoj själv också. Det här är andra gången sedan Gripendygnet jag kör enduro. Det är uselt, men jag blev lite trött på, inte på åka hoj, men på leran på Gripendygnet. Och det har väl inte varit så jättefint i skogen sedan dess. Så... Ja, den andra gången som sagt, jag kör. Idag är det jäkligt fint. Tillräckligt dåligt väder för att inte vara så mycket folk ute i skogen. Men tillräckligt bra för att det ska vara kul att ut och åka. Lite halt på rötter och sådär. Men jag puttrar mest runt. Det är fisåker liksom. Lite stigar här och där som man hittar. Ja, det var i alla fall en kort uppdatering på vad som kommer här näst. Nu ska jag åka vidare. Så ses vi i Eksjö om en vecka på Ränneslättsloppet. Ha det bra, hej då!